Hej och välkomna till en ny Roblox Step Counter Railway video. Alltså det här SRI-spelet som jag är inne på. Jag körde klass 158 från Step Central till Portbenton och tillbaka. Och nu, idag ska jag köra så igen. Men jag ska köra. Jag tror den här kameravinkeln är bra. Jo, det är ni ser inte när jag är där alltså. Det här är just det här. Kolla, Connect Express var den här link. Idag ska jag köra Connect igen. Jag har kört den här lite. Idag körde ju den här förut på den här linjen. Men idag, då ska vi köra. Då ska vi köra. Den här. Klass 380. Snissrik 1. På typ. Kan ta från jag hittar inte den linjen. Tusen är det någonstans. Från Steffektoria till Willowfield. Här vi spannar i Willowfield depå. Till Willowfield. Sen ska åka från Willowfield till Steffektoria och sen tillbaka igen. Så ja. Hoppas det här är bra att komma vinkel. Tror det är bra. Oj, nu är det plockat. Jo, det här är väl bra. Det är bra att komma vinkel. Du kanske skulle kunna fixa ännu bättre, men det här är bra. Ni ser det mesta. Du behöver inte se det som drar upp mina pengar. Hur mycket pengar och så jag har. Det är inte så viktigt. Så det här är det. Det är viktigt. Ja, en passagerare. Okej, okay. Vi ska ha lite nu så här också tåget och så. Ja, vi har passagerare nu i alla fall. Nu ska vi trycka på Continue Schedule. Kommer jag till tåg. Det är klass 331 snedstreck 0. Under vilken linje han ska köra? Ja, det får vi se. Exakt, Stepford Victoria. Turn 80-121. Det blir ett ordnummer, så det är ju nice. Jag bara skriver att jag ska inte åka med mig till den. Jag ska kanske åka med den där. Skriver den i chatten. Nej, jag vet inte. Ska du åka eller? Nej, jag åker nu så. Jag kan aldrig dispana till den. Okej. Så nu kör vi. Destination är Hemden Park. Jag kommer komma tillbaka hit så det kan vara lugnt. Så jag kommer dispana när jag kommer tillbaka och öppnar dörren och så. Men ändå. Det är klass. 444. Nice. Så, 90, en klass 357, eller 357 man kan säga båda, men ja, nej, inte 89, 90, så. Vart har Stepford Connect, han nyss inte var ut från Stepford Connect, så Stepford Connect. Och det här är ett realistiskt tåg. Alltså, det ser realistiskt ut med bara stolar och så. Jämfört med Kass 158, den körde jag i den första videon jag har på. Jag har det här spelet med någon. Ändå. Nästa video av det här spelet blir nog. Då kanske jag kör snarare än annat. Jag vet inte, men jag måste planera. Och den dörren. Jag kunde köra lite längre fram, men nej. Japp. Det är det.
stänger dörrarna så. Och sen tutar vi och kör. Fortsätt upp till 90. Så. Där är jag. Och där är någon bork. Okej. Titta hur det ser ut där. Det, så. Ja, det ser ju nice ut. Tycker jag i alla fall. Men ja. Det är måndag när jag spelar in den här videon. Men jag tror att den här videon kommer komma upp på en fredag eller en lördag. Jag är inte riktigt säker, men någon tror jag. Kanske fredag, jag vet inte. Vi får se. Men i alla fall måndag när jag spelar in den här videon. Så. Yep. Klockan är 15.30. Eller i spelet är en tid. Klockan 16.30 i Sverige. Just nu. Men no. Bromsa till så. Nej, bromsa till 45. Och förresten, om ni kanske vill se en livestream på den livestream med spelet i framtiden, så får ni gärna lämna en like. Det skulle jag kunna göra i framtiden. Nej, skulle livestreama det spelet. Det skulle vara ganska nice faktiskt. I know. This train is for Stepford Victoria. The next station is Financial Quarter. Tuta, let's show you that. Nej. Där är en klass. Jag ser ingenting. Jag har dålig kvalitet här. Ja, jag ska stanna. Jag är en klass 3360. Och det är en klass 357 också. Nej, okej. Okay. Ja, nu kan vi köra igen. Okay. Det var länge. Bara vänta. Det är ju sig bra. Men okay. Här kanske är bra att ändå, eller? Kanske. Är det typ den här? Nej, det är 360. Nu skulle jag kunna köra i någon video också. Framtiden. Så jag ska se alla videor. Då är det precis det framtiden. Men ändå. Till och med en väldigt lång video. Det känns som att du får 40 minuter. Då kommer en väldigt lång video. Du blir så lång. Då i så fall. Så typ en timme och 20 minuter. En sån video. Oh shit. Och någon kommer se den hela den videon. Okej, då bromsar vi lite. Så till 9. 22. 23. 15. 20. Men här är 10. Och så bara lönnar det där spacket. Kan inte det. Och så ner till, nej. 95 och sen 90. Så, dörrarna. This is Financial Quarter. This train is for Stepford Victoria. Jag tycker att jag tog en lite sur. Jag kollade här minen. Jag tog runt så här. Liksom. Jag tycker att den ser ganska sur ut. Är det någon ni tycker? Men jag tycker att den är lite sur ut. Jag vet inte varför, men jag gör det bara. Fast det tog jag in känslor som lever inte direkt. Så. Men alltså, ändå. Japp, det är det. Bum. Nej, bum. Hör du? Nej, hör du? Okej, 9:45. Vi kör för snabbt. Så. Och så 9:30. Ska vara där om 15 sekunder, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu ska vara där.
Så nu skulle jag... Det vet jag inte. Ja, men svinga. Till 19 och så... Är inte riktigt den. Så. This is Stepford Victoria. This train terminates here. All change, please. Thank you for traveling with us today. Så, ska jag se någonting. Okej, nu ska vi continue. Lägg det sån time. Time taken. 8 minuter för den sekunden tog det. Nice. Ja. Fortsätt tre alltså. Tillbaka till Villeville. Platform 3 is the 1536 Stepford Connect service to Willowfield. Calling at financial quarter. Ja, där blir den bra som något. Eller om vi vinklar den. Så, så vi ser hela linjen. Så. Jo, där blir det nog bra att undan. Okej. Mot Villeville. Där är jag. The train now approaching. Då kommer tåget nu då. Terminates here. This train is the service from Financial Quarter. 357. Ja, nu är det grönt för mig, men jag... Han kan inte köra för jag har inte laddat klart. På sidan har inte alla på sidan inte gått på än. Okej, nu. Nu kan jag stå. Säg några. Så. Nu är det klass 357 och Stefan K. Vad tog tåget vägen? Det var försvann. Antar den här personen resetta eller något. Eller kör du den toppen då blår för då... Det spanar man. Men ja. Welcome on board this Stepford Connect service to Willowfield. The next number calling at Financial Quarter. Beachley. Hemden Park. And Willowfield. This station is Financial Quarter. Quarter. Arriving at Financial Quarter. Please mind the gap between the train and the platform. Stepford Connect service to Willowfield. Calling at Beachley, Hemden Park and Willowfield. Fan också. Financial quarter. Det är en känslig kamera alltså. The next station is så, rabbar ut mycket. Det gör det. Your attention please. Ripp kameran. Jag fick inte sinna när jag stannade. Nej, det behöver ni inte göra. Det är inte så jäkla viktigt, men ändå. Ja, det gör det kanske. Det är liksom bra moment. Det är så bra moment. Och nu vet du vad jag menar. Du går ut. Okej, nej. För snabbt. För långsamt. För snabbt. Perfekt. En till klass 360. We will shortly be arriving at Beachley. Please mind the gap between the train and the platform. Willowfield. This train is formed of four coaches.
This is Beechley. This train is for Willowfield. The next station is Hampton Park. Just need to close doors. Yeah, I'm gonna do that. Dogs go 3 days successfully. Plus 5 points. Yeah. Bara för att så får ni se mina pengar. 5042 och 9676. Japanet, alltså experience. Nästan perfekt så. Shortly be arriving at Hampden Park. Please mind the gap between the train and the platform. This train is formed of 4 coaches. Det är klass 360. We will shortly be arriving at Willowfield. Please mind the gap between the train and the platform. This train terminates here. All change, please. Toilet. Inte så jag hinner någon där nu. Jag var också bara dum någon gång liksom. Vad han passagerade? Och den försvann. Åh nej. Åh, han kom tillbaka! Eller tyvärr, jag kommer sätta nu. Tyvärr. Rip han. Rip. QWH, hör jag försöker läsa ett namn, så stilla. Kan du så stilla försöka läsa ett namn, hallå? Kan jag få läsa ditt namn eller? Ja, ligg på han i alla fall. Får jag kolla så vänder nu? Kolla så nice. Du ska sända nu. Hej då, åh vad svann direkt. Okej. Det var allt för den här videon i alla fall. Prenumerera, likea, kommentera och dela. Så ses vi i 6, nej skojar jag inte.
Så ses vi i nästa video. Skummer chatten. Det ska bli bra, det är så. Okej, okay, mannen. Okej, okay, vi ses så här då.